När du ligger framför tvn och känner så här, att söka jobb är bara massa tråkigt besvär. För du kan ju ändå aldrig få det jobb du vill, så du kutar ner till macken, hyr en rulle till. Och du vill bli vd på en och samma dag, och får du inte 40 lök i månaden kan de bra. Men tar dig i kragen, visa rätta stilen, sluta klia dig på magen och i din jobb har fel. För något intresse det har du, och några chanser i livet, det vet vi att du tar det. Så filma dumboken och börja tänk till, och stäng inga dörrar utan säg vad du vill. När du kommer så långt, tönt så låga, ja då har du börjat tänka på frågan. Va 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 va, varför inte? Va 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 va, varför inte? Va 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 va, varför inte? Varför bara ligga still och inte göra något man vill? Hej och välkomna till tredje programmet av serien Varför inte? I det här programmet tar vi upp ungdomar som satsar på sig själva och sina karriärer. Men där är du, var har du varit någonstans? Jag springer för trappan här, så helt snygg. Du skulle verkligen behöva gå och träna med på gymmet. Vad ska du då? Jag ska träna, hej då. Hej då. Åh, herregud.